Hej Anna, hur mår du idag? Hej Li, jag mår bra. Och du? Jag mår också bra. Fint väder idag. Ja, solen skiner. Det känns som sommar. Verkligen. Ska du göra något speciellt idag? Nej, bara promenera lite. Du då? Jag skulle köpa kaffe, men nu träffade jag dig. Så roligt. Har du haft semester nyligen? Ja, jag var i Göteborg förra veckan. Åh, vad kul. Vad gjorde du där? Jag besökte Liseberg, det stora nöjesfältet. Liseberg. Jag älskar det stället. Vilken attraktion var bäst? Balder, det var så snabbt och roligt. Jag vågade aldrig åka Balder. Är det läskigt? Lite, men mest spännande. Du borde prova. Kanske nästa gång. Var bodde du i Göteborg? Jag bodde på ett litet hotell nära centralstationen. Var det bra? Jag letar alltid efter tips. Ja, mycket rent och trevlig personal. Perfekt. Jag vill gärna resa dit igen. Har du varit på någon semester nyligen? Ja, jag var i Stockholm med min syster. Vad gjorde ni där? Vi gick på museum och promenerade i Gamla stan. Jag älskar Gamla stan. Så mysigt där. Ja, och vi åt glass vid vattnet. Vilken smak tog du? Jordgubb som alltid. Jag gillar choklad, det är min favorit. Har du varit på Gröna Lund någon gång? Nej, aldrig. Är det roligt där? Ja, det är som Liseberg. Många karuseller. Jag borde besöka det nästa gång i Stockholm. Vi kan åka tillsammans om du vill. Det vore jättekul. Gillar du berg- och dalbanor? Ja, men bara de små, inte de högsta. Jag tycker de höga är bäst. Man får pirr i magen. Haha, du är modig. Jag blir rädd ibland. Men det är ju det som är roligt. Sant. Vilket väder hade du i Göteborg? Det regnade lite, men mest soligt. Typiskt Göteborg. Alltid lite regn. Precis. Hade ni bra väder i Stockholm? Ja, det var varmt och soligt hela veckan. Skönt. Gillar du regn eller sol mest? Sol såklart, men ibland är regn mysigt. Sant. Jag brukar läsa när det regnar. Jag också, eller titta på film. Vad gillar du för filmer? Jag gillar komedier. Och du? Jag gillar actionfilmer. De är spännande. Har du sett någon bra film nyligen? Ja, jag såg en kinesisk film på bio. Kul! Förstod du allt eller var det svårt? Jag förstod det mesta. Det var lite dialekt. Intressant. Jag borde se fler filmer från Kina. Ja, jag kan tipsa dig om några bra. Gärna. Tack så mycket, Li. Varsågod Anna. Gillar du att resa? Ja, jättemycket. Vill du resa någonstans snart? Jag vill besöka Malmö nästa gång. Där har jag varit. Stranden är fin. Bra tips. Har du bott på hotell där? Ja, på ett litet hotell nära stationen. Var det bra frukost? Ja, massor av bröd och ost. Jag älskar svensk frukost, särskilt kanelbullar. Jag med. Vill du fika någon dag? Ja, gärna. Vi kan ta en kaffe imorgon. Perfekt. Ska vi ses vid torget 10:00? Ja, det passar bra. Jag ser fram emot det. Jag med. Ha en fin dag nu, Li. Tack Anna. Ha det bra du också. Vi ses imorgon. Hej då! Hej då.